Om ungefär 5 minuter börjar Disney-dags och då är det Lilla djungelboken och Doug. Först ska vi höra dagens visa. Dagens visa. Jag heter Carolina Tander och jag är 8 år och jag ska sjunga Många barn är bruna. Många barn är bruna, bruna som kanel. Många barn är svarta, vita är en del. Många barn är stora, andra ganska små. Visst är mycket olikt, men det är utanpå. Många bor i trähus eller hus av snö. Många bor i öknen, andra på en ö. Många bor i hyttor byggda ut av strå. Visst är mycket olikt, men det är utanpå. Många barn har tröja, många kimono. Några går i björnskinn, andra i trikå. Somliga går nakna ifrån topp till tå. Visst är mycket olikt, men det är utanpå. Många barn får smörgås, riser andras mat. Många barn får grodlor, andra får spinat. Många äter kokt fisk, andra äter rå. Visst är mycket olikt, men det är utanpå. Många barn är finska, många från Sudan. Somliga är svenska, andra från Balkan. Barn i alla länder, fattiga och rika. Nog är mycket